Akisioglu. Jajic mot Romolo. Bengtsson till Smarason och repliken kommer direkt. Hammarby utökar till 3-1. Ja, det blev kortvarig glädje för Bromma-pojkarna efter det där reduceringsmålet. Därför att Hammarby gör här 3-1 kort därefter. Och Arnor Smarason är det som prickskjuter in Hammarbys tredje mål för dagen. Och nu är det många byten på gång. Maggar har redan hunnit in på planen för Hammarby. Här kommer också Kalili och Lidberg och Torstenbö och Koffi. Fem Bayern spelar in i matchen på en och samma gång. Samtidigt som vi ser Smarasons mål igen. Det som faktiskt blev hans sista.